Nästa. Vi har A där. Om vi dividerar allt med 3 så får vi x upphöjt till 2 minus 2x plus 2 är lika med 0. Så att vårt b är negativ 2. Vårt q är 2. Så har vi x är lika med negativ 2 genom 2 plus minus roten ur negativ 2 genom 2. Parentes kvadrat subtraherar med 2. Så har vi 1 plus minus roten ur 1 minus 2. Så har vi 1 plus minus roten ur negativ 1. Så har vi, vet vi att det är i upphöjt till 2, så har vi 1 plus minus i. Så har vi x där. Så vårt x av 1 är lika med 1 plus i. X av 2 är 1 minus i. För det nästa, om vi adderar subtraherar med 1 och sen adderar med x upphöjt till 2 så har vi minus 1 plus x upphöjt till 2 så att den här blir 0, den här blir 0 så får jag egentligen, jag kan använda en annan penna, x upphöjt till 2 adderar med x subtraherar med 1 är lika med 0. Okej? Så p är lika med 1 och sen q är negativ 1. Så får jag x är lika med negativ en halv plus minus roten ur en halv subtraherar med negativ 1. Så har jag en halv plus minus roten ur parentes kvadrat där. Så en fjärdedel plus 1. Om jag förlänger det med 4 så jag pratar nu kanske för fort en halv plus minus roten ur 5 fjärdedelar. Så att vi har en halv plus minus roten ur 5. Vi ska skriva den i 5. Roten ur 5 och sen 2. Och då löser vi den. Så har vi x av 1 är lika med negativ 1 minus roten ur 5 genom 2. Och sen x av 2 är negativ 1 plus roten ur 5 genom 2. Vill de att ni ska skriva ungefärlig, då skriver ni ungefärlig där. Ni måste bara räkna med mina räknare.